titta tillbaka då. Hit nummer ett för STCC när de linear upp på den här fantastiska starten vi fick se. När lamporna släcks och där sticker vi iväg. Och Dahlgren får ju fantomstart deluxe där bakom. Ja, alltså imponerande. Kommer på innen om Mattias Andersson här och nyper åt en fjärde plats direkt. Och så ser vi karambolaget som händer här bakom. Men... Och Hugo Nerman tog kommandot och visade vem som var snabbast ute, men lite för snabb, ja, lite för het i starten. Ja, absolut vassa startmässigt sett i racet. Men Dahlgren visar ju vad skåpet ska stå här på Skellefteå. Ja, absolut. Härlig körning, säker körning. Hittar något bra spår här i sista sektorn från liksom inbromsning, långa rakan och sen resterande. Här ser vi hur Oliver som gjorde en liten box, en liten knackig bank på Brink och så fick han en liten tillsägelse från domaren och fick byta plats helt enkelt. Det var rätt så snabb att plocka tillbaka den där. Det var i den sekvensen av racet var det ingen snack om vem av de två som var snabbast i alla fall. Men sen kom Brinken tillbaka. Ja, precis. Ser vi Axel Bengt som varit av här i slutet på racet också. Och inte hans... Både släppa Isak Aronsson och Marius Solberg Hansen. Men då tappar Solberg Hansen helt enkelt. Och Axel Bengt som kommer tillbaka. Kul att se juniorerna fightas.